Hej och välkomna. Jag börjar med igen faktiskt att tacka för alla inlägg som har kommit med anledning av vårt tema mäns våld mot kvinnor. Med anledning av alla de frågor vi får så förlänger vi den här sändningen idag. Och ni kan passa på under vår sändning, mejla in era frågor så besvarar vi dem med våra experter efter den ordinarie. Då går vi över på webbsändning. Vi ska prata om männen, för temat är just mäns våld mot kvinnor. Man vet enligt Världshälsoorganisationens siffror att 90% av allt våld utövas av män. Och bara i Sverige så finns det skrämmande siffror. 30 000 kvinnor misshandlas varje år. Men om vi nu ska fokusera den här gången på männen så har jag bjudit in en man. Det är en ovanlig berättelse. Man hör ju ofta offrets berättelse. Varför slår män och vad är det som händer inom dem? Nu har jag dig här. Välkommen hit, Ricardo Hed. Jag ska säga att du är bra och modig som kommer hit tycker jag. Därför att vad jag förstår varför det är så svårt att få gärningsmän att ställa upp och berätta är att man känner skam och skuld inför det man har gjort. Jag kan säga det att du är dömd, du har erkänt och du är dömd och du har avtjänat ditt fängelsestraff på 9 månader. Men om jag väldigt kort bara drar din historia som är innan du träffade den kvinna som vi ska prata om. Så var det så att du växte upp som, Ricardo växte alltså upp som gatubarn tillsammans med sin bror i Chile. Han kom till Sverige och adopterades av svenska föräldrar. Då var han redan 5 år gammal och hade redan lärt sig att våld var ett sätt att överleva på gatan. Och det använde han sen hela tiden. Många gånger var det en rädsla att se till att han kunde skydda sig själv. Men inuti så var det här en kärlekstörstande liten pojke som aldrig hade fått kärlek. Så frågan är då, vad händer när han träffar en kärlekspartner? Skulle du kunna berätta, Ricardo, vad som hände? För det var genom nätet egentligen som det började. Ja. Jag har ju en önskan att vilja ha kärlek och ge kärlek. Mm. Så ett bra sätt som då jag använde mig utav var ju att, att använda nätet då. Mm. Och jag är en känslomänniska, en kärleksfull person. Så att det var det också jag skrev om mig själv. Du var poetisk, tyckte den kvinna som fastnade för dig. Ja. Mm. Vad hände sen när ni träffades i verkligheten? Det blev att hon eller jag upplevde att inte jag kunde förmå det som hon önskade, eller det som jag hade skrivit så att säga. Att kunde inte leva upp till jag kunde inte bilden. Leva upp till de förväntningarna någonstans som jag hade på mig själv, men också som hon hade om mig då. Vad hände med dig då? Då känner jag mig hjälplös och utanför. Mm. Jag känner inte igen mig själv helt enkelt. Hur var du då? Du säger att du kunde inte leva upp till den här poetiska, känslosamma personen som du hade varit på när du skrev. Mm. Hur var du som person? Alltså jag har det här inuti mig mycket av det som jag önskar. Och sen när det ska då till handling eller något så får jag inte fram det. Liksom. Mm. Det är något som ligger i vägen. Mm. Sen tror jag också det att från hennes sida så var det väldigt starkt att vilja älska, att vilja möta. Mm. Men ungefär som att jag var inte där riktigt med mig själv så att säga. Ni fortsatte ändå att leva tillsammans och du hade, jag vet inte hur det var, hade du slagit någon kvinna tidigare? Det har förekommit. Mm. Och om du skulle kunna beskriva den här, för det som också hände ska vi säga att ni fick barn, ja. Tvillingar. När började du känna att du tappade kontrollen? För det är väl det som händer med dig, ja. Att du inte har någon impulskontroll. Det här är ju då egentligen efter något halvår eller något sånt här. När den här kvinnan kommer för nära så att säga. För nära mig? Alltså, jag upplever det som att för nära mig. Mina känslor och tankar, det är ju, jag speglar mycket med i henne. I nära. Att hon vill ha kärlek av dig? Eller? Ja, och nära? Att att hon försöker vilja veta vem jag är. Mm. Och det, där blir jag skyddad på något sätt. Och det som jag brukar säga är att som en eld, som en brinnande eld. Alltså jag behöver värmen, jag behöver den elden, men jag bränner mig på den. Mm.
Vad hände då? Blev du förbannad? Eller hur uttrycker du att du blev rädd? Alltså det, då började jag med genom att gå därifrån eller gå in i min egen värld, i mina tankar och mina känslor. Det är svårt att prata om det helt enkelt. I domen kan man läsa att det också är psykisk misshandel, att du liksom börjar förtrycka henne. Hur går det till då? Alltså, någonstans är det väl det att vad jag har förstått och det jag har gått igenom är att jag har förmodligen saker som jag ser hos henne som jag skulle önska att jag själv hade. Vad säger du då? Blir du förbannad? Eller ja, framförallt kommer jag ihåg i början någonstans när hon var väldigt ledsen och sånt där. Så kunde jag tycka att det var väldigt jobbigt. För det påminner om min egen sorg och rädsla och smärta. Så hur reagerade du? Jag blev arg istället. För jag påminner mig. Ja. Du har beskrivit att både den kvinna du levde med och dina barn såg ut som statyer när du kom hem. Alltså de var rädda helt enkelt. Ja, någonstans så hade jag ju skapat en sådan miljö någonstans att man skulle anpassa sig efter mina behov eller och mitt synsätt att se på världen. Och det blir jättekonstigt. När du märker att de kommer hem och är så där rädda, hur reagerar du då? Ja, det är ju inte heller vad jag vill eller önskar, utan då, jag menar, det sjunger inte, det lever inte, det är dött på något sätt. Även fast det är levande människor. Så reagerar du igen då med att du blir arg på att de är så rädda? Jag reagerar fast jag agerar inte, utan det kan te sig på andra sätt att jag projicerar kanske på någonting annat, mer materiellt på någonting som inte fungerar. Nu pratar du så terapeutiskt, vad gör du för något? Slår du i grejer i väggar? Ja, det jag gjorde var mycket sånt. Visade tänderna till exempel, om man nu ska tala billigt. Du slog i dörrar och slängde grejer? Ja, ungefär som någonstans att jag rör dig inte, jag slår dig inte. Ungefär som att det vore välkommet att... Ja. Och då kan man ju bara ana att då blir de ännu mer rädda naturligtvis. Ja. Men jag tänker utifrån dig för att försöka förstå vad det är som händer. Sen kommer då första gången du slår. Vad är det som rinner över för dig då? Vad är det du inte klarar av då? Ja, det är ju nog bilden av mig själv. Och den här bräckliga självkänslan. För att självförtroende har jag väldigt gott då. Fast när man kommer nära, eller när jag i mitt inre så att säga, där visar det sig självkänslan. Där speglar ju det verkligheten egentligen av den grunden jag är eller den jag är. Mm. Så då slår du och sen är det egentligen slut på er relation efter det, ska man säga det? Ja, det här är ju också vad man säger vad som är att slå. Det är ju, men jag har ändå agerat i våld, affektivt i våld. Sen behöver jag inte gå in på hur tillvägagångssättet. För det som händer är att det är ju vanligt också, har vi hört hela veckan här, att kvinnor stannar kvar. Men hon bryter här. Ja. Och polisanmäler, det blir rättegång och du erkänner. Mm. Det är lite ovanligt. Du fick höra av män att de tyckte du var dum som erkände. Ja, det får de tycka. Jag vill ju nå mig själv och hitta min kärleksfulla kärna som jag har. Så att då gäller det att ta tag i bitarna. Mm. Och då blev du dömd och bestämde dig också för, som du säger, att ta tag i det här. Du gick i ett program som vi ska höra mer om. Ja. Som heter IDAP, där man ska försöka förstå varför man agerar som man gör och framförallt inte göra det i framtiden. Mm. Vad var det viktigaste du tyckte att du lärde dig där? Det var att jag inte var ensam om det här. Ni var i grupp? Vi var i grupp och det tycker jag var skönt att kunna sitta i en grupp tillsammans med andra män och uppleva att det här är ingenting som jag går och bär på ensam. Mm. Så. Mm. Vad är skillnaden när du har gått till det här programmet och innan? Känner du säkrare på att du inte skulle använda våld idag? Ja, alltså det är ju helt upp till mig själv också vad jag gör av den här själva behandlingen så att säga. Fast jag ser det som att jag får verktyg till att se på situationer på ett annat sätt. Hur ser de ut då?
Ja, det kan ju vara till exempel vad det är som får mig att känna och uppleva de här känslorna. Ilska, sorg, smärta, rädsla. Om du kommer in i en sån här nära relation, vad skulle du göra som är annorlunda? Ja, alltså, då tänker jag att vad min del är i det här. Vad var som utlöste just den här känslan? För den kommer ju ögonblickligen. Det är ju som ett litet barn i dig som reagerar. Ja, inte riktigt ögonblickligen. Jag kan faktiskt känna av tendenser innan. Och då kan jag, som till exempel en timeout, gå därifrån. Du går ut eller går därifrån? Men att det ska vara respektfullt att gå därifrån och inte bara vända ryggen, utan jag behöver utrymme, jag går iväg en stund, jag återkommer, jag ringer efter en halvtimme kanske och så hör om det är okej att jag kommer tillbaka. Då har jag ju kommit ifrån situationen och kunnat landa i mig själv igen. Har du provat det i någon ny relation? Det har jag gjort. Jag fick ju pröva inne på anstalten. Ja. Det är ju en påtvingad närhet där, så där fick jag verkligen öva på det. Ja. Jag tänker också att det finns en stor sorg hos dig i att du inte har fått träffa dina barn som du vill. Man ser ju till barnets bästa enligt lagen. Du har fått ta med en person ifrån socialen hela tiden när du umgås med dina barn. Och när socialen inte haft tid så har det gått väldigt lång tid emellan. Det här är en sorg hos dig. Ja, absolut. Mina barn när de föddes så... ja... Då händer det grejer. Med dig? Ja. Jag tror att det är mina ledstjärnor och det är meningen. Liksom. Mm. Ja. Kan du förstå varför lagen skyddar barnen? Att man måste kunna lita på att de inte... Absolut. Jag förstår. Så att det är en person närvarande när ni ses under den här första tiden, det tycker du, det har du accepterat? Ändå. Det är accepterat, absolut. Sen är det att det är långdraget och att det inte fungerar riktigt. Det haltar ju i de här... För att de inte plötsligt har resurser? Ja, och då blir det ju inte egentligen att skydda. Då blir det ju de samhället eller kommunen som blir vållande till barnens psykiska ohälsa. När du har funderat kring de här frågorna, tänker jag, med män och mäns våld mot kvinnor. För du jobbar med ungdomar och män idag, och attityder och så. Ja. Varför skulle du säga? Finns det något enkelt svar? Varför män slår? Ja, alltså jag tror att det är... Det är ett sätt att... Det är ett språk som blir... När man regrederar, jag brukar säga det att... Som tonåring eller som vuxen man så har vi fortfarande våra barn inom oss. Den här kränkta sårbarheten. Och det som händer är att vi agerar på det där barnets sårbarhet. Fast vi regrederar, att man går tillbaka till barnastadiet. Fast vi agerar med den här tonåringen eller mannens fulla kraft. Och då blir det konsekvenser. Du ska få vara med alldeles här om en stund efter reklamen igen. För då har jag bjudit in den person som du gick hos i det här programmet som används för att få män att få impulskontroll och inte fortsätta med att lösa konflikter eller problem med våld. Var med och lyssna, och där är jag också med Elisabeth Massifritt som har varit med hela veckan som är advokat. Ja, idag har jag bjudit in en gärningsman, Ricardo, som berättar sin berättelse, varför han slog, vad hände med honom. Han erkände, dömdes och har också gått i ett program som heter IDAP, ett brittiskt program där man försöker få män som brukar våld mot kvinnor att förstå vad det handlar om och dessutom naturligtvis sluta med det här och lösa konflikter på ett annat sätt. Jag har bjudit in Gabriella Boysen. Som är frivårdsinspektör inom kriminalvården. Det vill säga du jobbar med de som inte döms till fängelse utan döms till villkorlig straff. Och då kan man dömas till att gå i det här programmet? Ja, man kan dömas till skyddstillsyn med föreskrift om att genomgå det här programmet. Ja. Och då är det alltså inget frihetsberövande. Nej. Och sen också Elisabeth Massifritz som är advokat och som har suttit med här för att ge mig lite juridiskt stöd. Vi kan väl säga att ni som är hemma, mejla in era frågor. Vi kommer att fortsätta sändningen på webben och besvara frågor som kommer kring allt det här. Ska du berätta lite grann? Ricardo berättade ju själv att han satt i grupp, då var ju han på fängelset när jag gjorde det här. Men jag förstår att det är liknande sätt som ni arbetar på. Det är ett slags KBT-program, va? Ja, det är grundat i social inlärningsteori och
kognitiv beteendeterapi. Mm. Så vi jobbar ju mycket med kognitiva omstruktureringar då, eller att lära sig tänka på ett annat sätt. Mm. Och vi jobbar ju till i visst mått med impulskontroll, men det är faktiskt inte där fokus ligger, utan just det här att leva i en annan typ av relation, att ändra sina åsikter och attityder så att det fungerar för att vilja leva i ett mer jämställt förhållande och att sluta använda alla former av våld, hot och annat kontrollerande. Det låter som att det är ett ganska svårt arbete. Här är kanske man född, som Ricardo berättade, med en bakgrund där man alltid har lärt sig det överlevnade att använda våld. Mm. Och så har man haft väldigt svårt med nära relationer. Och så ska ni försöka programmera om de här personerna. Precis, och det får man ju säga att det är ju inte ett arbete som bara görs på de här, ja, det året som man är i frivården kanske. Det är inte bara under det, där får man ju påbörja någonting som man sen måste jobba med och praktisera genom livet. Jag brukar tänka det, om man har hållit på med ett visst beteende i 40 år eller 50 år och så plötsligt så ska man leva i nära relationer på ett annat sätt, hantera konflikter på ett annat sätt. Det är klart att det kommer ta tid att förändra. Vad ser du själv som händer med de män som går i det här programmet? Många män beskriver det här att det blir ett forum där man kan börja prata om saker man aldrig har pratat om tidigare. Vad kan det vara till exempel? Det kan vara just känslor. Vad det är för känslor. Man kanske bara har haft ilska tillgänglig som känsla. Mycket också så som pojkar uppfostras. Att vilken känsla är okej för pojkar att ha? Ilska. Och att man inte har fått lära sig att sätta ord på sina känslor. Och också då ett tillfälle att berätta och känna igen sig i andra. Och komma förbi den där liksom just skulden och skammen lite för att kunna ta ansvar och jobba vidare. Mm. För att det är ju så att det uppstår ju gräl i relationer, provokationer. Mm. Och då gäller det att kunna lösa det utan att ta till våld. Precis. Vad jobbar man med då för att det inte ska komma fram det så där direkt som en nästan ryggmärgsreaktion? Mm. Jag tror det är viktigt det som Ricardo pratar om, att kunna se de här tecknen innan. Att det inte är pang, där händer det, då reagerar jag så här. Utan att faktiskt kunna ta konflikter, att inte behöva se dem som något fruktansvärt negativt, utan kunna ha positiva konflikter på något vis som ska leda till ett gemensamt mål. Vad är en positiv konflikt? Vad brukar du säga då? Jag tänker att en positiv konflikt är när man som par har en konflikt för att röra sig mot ett gemensamt mål. Det handlar inte om att den ena ska vinna över den andra. Jag vill att du plockar in disken i diskmaskinen. Ja, precis. Då kanske det är att man ska vinna den konflikten då. Mm. Men om målet är att vi ska ha ett hem som vi trivs att vara i, då blir det ju annorlunda. För det kan vara ganska små saker som eskalerar, vad jag förstår. Precis, och där upplever jag ju att många männen som kommer till IDAP, de tänker kanske inledningsvis att jaha, nu ska jag bara säga ja och absolut och ja älskling och jag fixar det. Mm. Och det är inte det handlar om. Lägga sig liksom. Precis, för det som händer då är ju ofta att det väcker irritation, man sväljer och sväljer, men det lagras en irritation som man inte uttrycker och sen kan det leda till att man utövar våld igen. Ricardo, du nickar. Ja. Kände du igen de här diskussionerna med dem du sett? Ja. Ja. För jag tänker att det Ricardo berättade, att han erkände och han ville att det skulle bli en förändring. Mm. Det har ju varit ditt mål så att säga. Hur vanligt är det? Jag skulle säga att det är inte så vanligt att man kommit så långt så tidigt som Ricardo beskriver. Ofta ser jag, som sagt, när jag gör personutredningar skulle jag säga att ungefär 90% nekar. Till att de har slagit eller brukat våld på olika sätt. Att det är väldigt många män som jag möter som är oskyldiga, som de säger då. Eller som, där de har blivit falskt anklagade eller där de beskyller målsägande. Vad händer efteråt då? Blir det någon slags insikt i att jag faktiskt har gjort de här sakerna och att ibland, det är fel? Och det är ju vårt jobb, tänker jag, att stötta de här männen till att kunna ta ansvar. Mm. Så vi jobbar inte så konfrontativt med att du har gjort det här, utan vi försöker väldigt mycket prata om hur påverkar det dig att leva i den här typen av relation? Hur skulle du vilja att det var i en relation? Mm. Är du nöjd med det sättet du hanterar konflikter på? Mm. Så att jag tror att ingången oftast för de här männen är ju att vara förnekande, att förminska sin problematik och att beskylla andra och andra faktorer för sin problematik. Det första steget, om man har erkänt för sig själv, är det då en mycket bättre prognos, låter det som? Det tror jag. Är man beredd att jobba det är mycket med. Det vi jobbar i början i programmet också, med varje ny deltagare, att ta ansvar. Det tar ett tag innan man kan säga att
Okej, allt kanske inte... Det fanns saker min partner också gjorde fel. Men det är jag som äger frågan om våldet. Mm. Det är jag som har använt våld och jag kan ta ansvar för det jag har gjort. Det finns män som har hört av sig under veckan som säger att de blir så provocerade. Kvinnorna provocerar verbalt, ja, och man känner sig underlägsen. Mm. Och det tror jag till stor del har att göra med en brist i att inte ha ord. Det är många män som beskriver att orden tar slut. Att inte ha fått öva sig i att uttrycka vad man tänker och känner. Så det kan man ju säga att de här männen är liksom lite offer för den här patriarkala könsrollerna som finns. Sen tror jag också att det är väldigt vanligt att man just vill dela skammen, dela skulden med den andra parten. Det blir ett sätt att slippa ta itu med det. Du känner igen dig i de här beskrivningarna. Ja. Hur får man män att ställa upp på det här? För det är ju en början till en förändring. Ja, genom att börja prata om det så här. Med killar? Med killar. Män emellan? Ja, jag önskar, och det är med den här mans- och familjejouren, att vi kommer igång och pratar tillsammans. Män, kliv ur garderoben, ställ undan rustningen här, fram med känslorna. Mm. Det är det handlar om. Mm. Jag tänker också, Elisabeth, på Ricardos önskan att få vara mer med sina barn. Mm. Hur vanligt är det att man som man känner sig dubbelt bestraffad, att man sen inte får träffa sina barn? Så mycket som man vill. Alltså, den beskrivningen Ricardo har gett är ju väldigt vanlig. Men det är väldigt viktigt att tänka på att brottmålsprocessen är en process. Mm. Och en vårdnadsprocess är en annan process. Mm. Där det inte ställs särskilt höga beviskrav i vårdnadsprocessen. Utan där tänker man på vad som är bäst för barnen. Mm. Men bara den omständigheten att du har erkänt, du går igenom en behandling. Och om du tänker långsiktigt att inte ge upp. Utan det är faktiskt barnens rätt till en kontakt med föräldrarna och inte mammas eller pappas rätt, så tror jag faktiskt att det kommer gå bra för dig och dina barn. Du ska inte ge upp, det är det jag menar. Gabriella, hur mycket möter du att det finns en sån besvikelse när man dels har misslyckats, man döms och så blir man av med också umgänget med barnen? Det finns ofta en ilska gentemot samhället som ibland kan bli hindrande i förändringsarbetet. Att man håller att så mycket fast ingen vid sin ilska. Precis. Så det är väldigt viktigt att arbeta med det man kan påverka, som jag tänker att Ricardo har gjort också. Mm. Och att inte ge upp, som Elisabeth säger. Hur vet du vad som går sen med de här männen? Följer ni upp det här sen? Det har ju gjort återfallsstudier och så. Mm. Det är ju inte jag personligen som gör det, utan jag märker ju bara om någon kommer tillbaks. Någon till av de dig. Deltagarna jag har haft kommer tillbaka och blir dömd igen. Hur vanligt är det då? Det kan jag absolut inte ge någon siffra på. Ja, men det händer? Det händer. Det är inte jättevanligt, men det händer. Så jag ser inte de positiva, kan man säga. Nej. Det vi har ett starkt brottsofferperspektiv och det ingår även i det här programmet att männen samtycker till att vi får ta kontakt med deras partners eller före detta partners, då, brottsoffret. Och då är det en annan person än vi programledare och så som har den här kontakten. Och där får vi ju viss feedback om kvinnan märker skillnader. För det kan ju vara män som också bara säger rätt saker i gruppen. För du är ju inne redan innan rättegången för att göra en personutredning. Mm. Då finns det ju män som säger delvis att de känner igen sig, att de har begått brott. Men då berättade du tidigare att deras manliga, eller kanske inte manliga, men deras försvarare... Man kan anta. Ja, säger, det får du inte göra. Ja, det händer absolut. Att jag tycker jag har kommit en bit på det här motiveringsarbetet mot att gå i program, att genomgå IDAP, men att sedan advokaterna, då försvararna, säger att nej, gå inte med på det. Det ser ut som att du är skyldig då. Vi kan få ett lägre straff. Du kan bli frikänd. Ja, det är ju en förstötande. Då tänker man kortsiktigt. Mm. Då tänker man inte, tror jag, på klientens bästa. Mitt råd till en man som begår brott. Har du begått brott, ta ditt ansvar och erkänn. Och som advokat, nu sitter jag alltid på brottsoffersidan. Jag skulle jobba och kämpa för att min klient fick rätt påföljd. Mm. Erkänner du, så har du en större möjlighet att få en professionell behandling. Mm. Att tänka långsiktigt, att inte använda våld i framtiden. Mm. Det måste ju vara det som är målet. Mm. Vi ska som sagt besvara fler frågor. Hur kändes det att sitta här? För du, har du skam och skuld kvar eller har du kommit förbi det? Jag har en hel del skam och skuld kvar. Mm. Det är en pågående process. Mm. Tycker du det var okej att sitta och berätta vad du har gjort? Ja, det tycker jag. Jag tycker det är viktigt att belysa det här och att fler män vågar göra det. Mm. Jätteviktigt. Mm.
Tack för att du kom, Ricardo, och ni andra två förstås också. Som sagt, mejla in era frågor. Vi besvarar så många vi hinner och kan. Och vi gör det efter den här sändningen, för då fortsätter vi att sända på webben. Alldeles strax ska ni få möta en person som har gått igenom väldigt mycket, men har använt det för att hjälpa andra. Det är artisten Rickard Söderberg, skulle jag säga.